Ja, nu är jag på flyget till Las Palmas. En Boeing 767. Ja, när vi vet att ska börja starta då ska jag filma lite. Vi ser hur det blir. Tack. Och detta gäller också ofta elektroniska cigaretter. Tack. Good morning, messenger. The flight is having a one on board who does not understand or speak the Scandinavian languages. Please contact any of the cabin group for further information concerning this flight. Thank you. Hej och välkommen ombord. Din säkerhet är av största vikt för oss, så följ noga med i denna korta säkerhetsvideo. Om du inte redan har placerat ditt handbagage i hatthyllan ovanför dig, se till att det placeras under stolen framför dig. Följ alltid uppmaningen för säkerhetsbältet och rökning förbjuden. Ditt säkerhetsbälte ska vara ordentligt fastspänt före start. Sätt ihop och justera med den lösa delen. För att lossa bältet, lyft på spännet. Alla våra flygningar är rökfria och det är ett allvarligt brott att röka ombord. Toaletterna har rökvarnare som inte får sättas ur funktion. Flygplanets nödutgångar är tydligt märkta med exit-skyltar. Till närmaste utgång som kan finnas bakom dig pekas nu ut av kabinpersonalen. Varje dörr och utgång har en nödglidbana. Glidbanorna vid våra huvudutgångar kan också användas som flottar. På längre flygningar över vatten har vi med oss extra räddningsflottar. Det är inte troligt, men om en nödsituation skulle uppstå, inta då skyddsställningen så här. Nödbelysningen i golvet visar dig vägen till nödutgångarna. Rött ljus och exit-skyltar visar dig direkt till en nödutgång. Vid behov kommer syrgasmasker att bli synliga. Dra en mask till dig. Detta startar syreflödet. Placera masken över näsa och mun. Ta på masken och andas normalt. Justera din egen mask innan du hjälper barn eller medpassagerare. En flytväst finns under din stol. Om den behövs, ta den ur förpackningen. Dra den över huvudet, korsa banden i ryggen och gör en dubbelknut. För att blåsa upp västen, dra den röda brickan neråt. Om västen behöver mer luft, blås i munstycket. Västen blåser upp först när du lämnar flygplanet. Barn under 2 år får väst av kabinpersonalen. Kontrollera nu att ditt bord är uppfällt, stolsryggen är i en upprätt position, armstöden nedfällda och säkerhetsbältet ordentligt fastspänt. Håll mittgången och utgångarna fria från allt handbagage. Säkerhetsbroschyren i stolsfickan ger dig viktig information om säkerheten ombord. Innan kabinpersonalens säkerhetskontroll i kabinen, repetera för dig själv var din närmaste utgång är, var din flytväst är och var din säkerhetsbroschyr är. Vi tackar för uppmärksamheten och önskar dig en trevlig flygning.
vi namnet för deras smått fantastiska Gran Canaria där vi hoppas att vi alla ska få en riktigt trevlig semester. Vi tänkte berätta lite om dagens serviceprogram. När vi kommer upp på vår marsch så kommer vi alla först att tilldela er en textlig beställningslista. Och det är på den här vi har möjlighet att förbeställa alla varor ni önskar inför hemresan. Sortiment och är avbildat och beskrivet i broschyr textlig som finns i storfickan framför er. På resan ner kommer det att bli möjlighet att köpa tillgång till uppgraderingen av videoskärmen där man kan välja vilken typ av underhållning som önskar under resan. Och vi kommer att servera ett varmt måltid på resan ner. Allra först får ni alla anledning till att inhandla drycker och snacks från våra välfyllda dryckesvagnar. Vi kommer under resans gång att presentera alla element lite närmare efterhand. Avslutningsvis kan vi informera er om att dessa flyttarna har 5 stycken toaletter. Thank you.
oss ner mot Paris. Han svänga mer än sydväst ut mot franska landkusten och staden Lens. Där vi korsar Biscaya mot norra Spanien och Asturias. Den afrikanska bergen ligger vi över och in i Portugal. Strax öster om Porcos ska vi ta oss ner mot Lissabon så småningom. The windows have a bit scratch, so I had a problem with focusing. I'm going to go to the hospital.
brukar filma när jag är ute och reser. Sen sätter jag upp det på min YouTube.
approach to Gran Canaria. Bang. I love to fly, but it's, yeah. Thank you.
Bloody hell, I love it. Förvänta mig varje gång jag landar här, alltså i Kanarien. Han bromsar inte så mycket som jag trodde. Prima. Har ni inte bilen tillbaka klockan en timme för att få den lokala tiden så är det goda att göra det nu. För er egen och annan säkerhet så måste ni förbli sittande med säkerhetsbältet fastnat och hålla våra tillgångar när du kommer via från Altanbagage tills dess att skylten med säkerhetsbältsmålen om man bara har släckt. Rökning blir först tillåtet när ni har placerat den byggnaden och därför rökning händas med det var en familj som har fått låna extra bälte och väst i sina minsta. Vi ber den lite om ni lämnade så att det är synliga på sätet innan ni lämnar oss. Medan ni fortfarande sitter ner kan det vara en god idé att ha en liten djupare titt på stickan framför er och lite runt omkring. Men det är inte glömt att vara den här personliga tillfälligheter här bort. Skulle så ske så kommer dessa att lämnas av här på flygplatsen och kan återfås på inrikesavdelningen här på den svarta flygplats. När ni väl får resa upp på den här tiden här, jag tror det är lite försiktigt. Inget rannade som skadar er och man vill veta att det är det. Skumpa tider då som kan ha en i den här besättningen att tacka för idag. Det var väldigt trevligt att komma ombord och hoppas att ni kommer att känna er väl omhändertagna på den här statliga semester. Jag hoppas givetvis att ni ska få en tidsrätt här nere på Gran Canaria. Vi ser fram emot att få hälsa er varmt välkomna ombord igen. Det är dags att resa hem och tacka. Tills dess så säger vi ha